Tänkte bara till sist här att vi ska prata lite H&M. Imorgon är det en stor dag för H&M. Ja, det är väl veckans höjdpunkt tycker jag nästan med rapporten imorgon då. Även om försäljningen är ju känd då. Men det blir ändå intressant tycker jag att se vad som händer. Och analytikernas prognoser pekar på att vinsten faller väl runt 10-12% i det här kvartalet då. Och marginalen fortsätter till och med ner då. Så jag tittade bakåt och det verkar som det blir den lägsta marginalen faktiskt sen 2001 i H&M då. Så det rörelsemarginalen kontinuerligt faller då, drivet av stora kostnader, kostnadsexpansion och framförallt för online då. Men också att försäljningen har inte tagit fart riktigt då. Nej, det är lite väderberoende också. Ja, och det är väl så. Jag skrev att indiansommaren har drabbat H&M. Och det är väl kanske det mest intressanta i rapporten att se hur september har startat då. Alltså starten på fjärde kvartalet. Mm. Och det är ju väldigt viktigt för H&M då, hur det sätter igång då med höstkollektionen då. Och det är tyvärr ser inte så bra ut i och med att det har varit så himla varmt då. Mm. Så man kanske inte har köpt den där höstjackan som man och lite så på. Är det ju faktiskt. Vad rekommenderar du för H&M-aktien då idag om man sitter och velar? Ja, det är ju väldigt svårt. Värderingen är ju väldigt pressad som jag skrev också. Det är faktiskt, den handlas nästan på snittet över Stockholmsbörsen. Mm. Så det är ju historiskt låg värdering på H&M faktiskt. Samtidigt så är de som sagt pressade med svag vinsttillväxt och marginaler som faller. Men jag tycker nog ändå att lite H&M kan man ha i portföljen. Mm. Inte för mycket då, men kanske en liten post. Mm. Det är trots allt lågt värderat. Mm.